Mitt bränsle som forskare, det ligger i både nyfikenhet och i ilska. Ofta när jag påbörjar ett projekt så är det för att jag har blivit väldigt arg. Jag har läst något politiskt dokument eller någonting som har med hur arkeologi används i politiken att göra. Och så tänker jag att nej, så här får det banne mig inte gå till. Men sen fördjupar jag mig i frågan, går igenom allting väldigt systematiskt och inser att min bild från början var extremt svartvit. Att det var mycket mer komplicerat och mer intressant än vad jag hade trott. Och det är för mig ju alltså en stor skillnad mellan till exempel expertkunskap och snäv journalistik. Och det är därför det är så viktigt med forskning och att det måste få ta tid.